en riktigt bra känsla ute på banan, det är att jag har bra koll på dina distanswedgar. Så du vet att du kommer nära pinnen. Mm. Men det är inte alltid så lätt. Nej, det är inte det. Nej. Men hur gör vi då? För att det alltid ska vara mycket lättare i varje fall. Ja, men det kommer vi gå igenom och det vi kommer få lära oss här, det är lite hur vi ska tänka i olika höjder. Ska vi slå låg wedge? Ska vi slå upp en hög när vi ska landa i en bunker? Vi behöver få stoppa bollen snabbt. Så då kommer vi gå igenom tekniken där. Vi kommer också hitta övningar man kan göra för att hitta den här längdkontrollen. För längdkontrollen, det är det wedgen handlar om. Så häng med oss, för då kan du analysera dig själv, hur gör jag mina övningar och vad gör jag för fel för att få bättre distanswedgar.